tjena, nu ska jag vlogga, nu ska jag ut och resa. Ja, då så kommer vi till Katrineholm och jag ska vänta här 20 minuter ungefär och klockan är snart 9 och som sagt jag ska vänta i 20 minuter. Hör! Det ekar jävligt bra här. Ja. Jag går här som jag aldrig gått här förut, men det har jag. Jag är en... Åh, ett hål. Men jag är proffs, jag visste ju direkt var jag skulle gå. Oj, oj, oj. Jag sitter i väntsalen för jag åker fan slut så här jävla länge, eller? Ja, då var man änka för helgen då karln är på resande fot, dekorerar lite med blommor. Det är lite fint. Jag ska sova själv i 2 nätter. Fixa matta och lite grejer här. Det är alltid lika roligt när folk ser en kamera. De tittar som om de alla har sett något annat. Det är härligt, härligt. De kan ju tro att det är nya tider på gång här. Ja, inte sådana nya tider, utan, och inte gamla serien heller. Jaha. Här var det en liten kontroll. Kom till vår tingsrätt på Repebar. Bästa horhuset i stan. Kom till vår tingsrätt på Repebar. Det bästa horhuset i stan. Rättsväsendets jäviga svin demolerar demokratin. Nu var det dags för lite pannkakor. Gött. Oj. Wow. Ja, då var man fan i blåa Göteborg, alltså nu har det bättre färg. Ja, det gick ganska smidigt, 6 minuter tidigare, kan ni tänka. Nu har jag blanderat mig. Blev ganska gult. Och gult är fult. Men det kan man lösa med lite silverschampo nämligen. Man har väl sina knep. Jo fan, jag måste berätta en rolig grej som hände på perrongen, eller så, nej det är tråkigt, det var en kille som var på toa, så kom han ut och det var en gång jag skulle gå förbi och det var tomt på sätena, så både han och jag hoppade in på varsin säte för att någon av dem skulle gå förbi och utbrast ett jävla garv, det var ganska kul. Ja, då sitter jag på tåget till Trollhättan och jag reser mig dit och hälsar på vänner och bekanta. Så att jag tänker ladda min telefon nu, för nu blir det lite tajt här, ska jag säga. Så nu ska jag ladda telefonen och köra. Hej. Ja, då var man framme i Västergötland och ja, är ute på en promenad. Jag har varit ute och kikat lite och sen hälsat på släkt och vänner och sådär. Jag sover hos 2 vänner och väntar på att släkt och vänner kan man säga. Och, ja. Men så att jag funderar hur har min fru det egentligen? Vad gör hon just nu? Nu är det dags att käka lite kycklinggryta. Brukar jag mat och portionera ut i matlådor.
så har jag och Tyr mat för hela veckan. Mm. Jag hoppas han kommer tycka att det är gott. Det var väldigt gott tycker jag. Nu är det dags att hugga in. Jag tänker att jag ska prova att försöka roppa den här. Jag har ju varit en massa gånger, men jag har inte varit på krogen, inte ens i Eskilstuna, sedan restriktionerna höjdes. Det sänktes 20.00 tror jag att de kör med. Så att jag ska se hur kroglivet är. Jag är ju faktiskt inte van att sova ensam. Speciellt inte här. Och ja, det blir en upplevelse. Jag som är så jävla paranoid. Jag har sett för mycket skräckfilmer tror jag. Ja, lite tavlor på oss. Förhoppningsvis så ska det, ja, tofflor. Ja, jag saknar honom faktiskt. Väldigt mycket. Det kommer bli tomt här i sängen. Men förhoppningsvis så slipper jag höra massa konstiga ljud och stressa upp mig. Vilket är lätt hänt. Mm. Ja. Trots den sänkta, de sänkta öppettiderna. Jag ska gå hitåt. Och ja, för att se hur det ligger till. Men ja, vi får se om man kommer in eller om de har stängt. Jag har ingen aning. Ja, man är ju inte van att ligga i den här sängen själv. Inte en bil. Första öl, de är jävligt trevliga. Backstage rockbar i Trollhättan är i gång. Jag sitter här med Erika som jag. Kom på er! Som har världens bästa soffa. Ja, världens bästa soffa. Definitivt. Det tackar vi för. Ska jag ta kort på dig här nu? Ja, nu filmar du bara. Alltså Jäger, jag ska veta om jag har... Ja, Mia här som har tittat för ett år nyligen, så hon bjuder på en bärs och en Jäger. Och det här är gift för mig. Jättegott! Skål! Känns väldigt konstigt, för jag har inte varit här själv. Och det är första gången. Mm. Och alltid kaffe runt munnen. Väldigt tomt. Så ödsligt. Han ska, här, där. Där ska han vara. Här är bara jag. Mm. 2 dagar kvar. Det låter så ödesdigert. Alltså, jag har inget problem att vara själv egentligen. Det är bara, det känns konstigt att vara här själv. Där jag bodde innan så var jag ju van att vara själv. Därför där var jag aldrig dyr. Så att, men här är jag van att ha honom. Bortsett från på dagarna när han jobbar. Men att ligga här själv på kvällen, det känns väldigt ovant. Speciellt på natten. Mm. Tycker inte om att sakna. Jag kommer må så dåligt imorgon. Så det är Tyrs fel. Ja, det är Tyrs fel. Åh, oh, fy fan. Men här har vi en godis. Ja, men det är gott, men det är fan inte gott. Nej. Tack Mia för det här. Trevligt. Det är jobbigt att fylla 27. Ja. Yeah! Ja, yeah, nu på. Ja. Ja. Jag vill låta barnen komma i kläm och det är det som är grejen. Vad är det? Ah. Ja,
jag har träffat feminist Mia här och vi måste byta namn på kanalen till Fru och Herre. Sunkigt. Tyvärr, men that's life, men ja, hon sitter där och ja, jag vet inte om hon kommer att prenumerera på kanalen, men ja, ja. Alltså så här, jag fick en sån fin musta från Trollhättan här. Backstage. Jag betalar dig för att du bor här. Alltså hon betalar att jag bor hos henne. Jag känner som en baklänges hora här. Yes. Men jag älskar, jag blir när jag sover, men med märket Backstreet rockar är Sveriges bästa rockbar. Alla kategorier. Jag har sett fel här 10 av 14 gånger. Så, och det, vad innehåller det? Sprit och hallonlakrits. Ja, det går ner. Tror jag. Ja, det är som peace-märken. Är det bra? Ja. One, two, peace. Åh, fy fan. Så, hallonlakrits, peace-märken, hej. Dags att diska lite kanske. Mm. Så här kan det inte se ut. Nej. Då sätter jag igång. Halleluja! Fan vad det regnar ikväll. Ja. Jag sa till min fru med den för. Vem är det? Men nu kom smaken där. Mycket bra smak. Jävla fjoldrink. Lägg. Ja, jag är stolt över min jävla mössa faktiskt. Men den ska inte sitta och se ut så här. Lite längre ner. Ja, men det är lite varmt här inne så jag skiter i det. Alltså vad i helvete händer? Ja, bra. Vad sa du? Ja, jättekul, men jag hörde inte. Passa på halsen nu, för jag måste gå. Jag lovar. Det finns ju en hel del film att välja på här. Vad vill jag ha? Det ska jag klura på. Ja, jag sitter ner och kissar. Kvällens hemlighet. Ja, nu ligger jag här och tittar på en film som heter Isolerad. Klockan är rätt sent. Jag har svårt att sova. Resultaten av mäcktältan finns där man ska sova. Nej, men vad fan? Jag har glädjen att meddela att en av er faktiskt lyckades. Vem är det här? Den där känner jag igen. Ja, men fan. Det är fan Tyr. Det måste vara han. Den här filmen känns lite så här, inte hemmagjord, men det är ingen Hollywoodfilm. Och han höll ju på med så här statistgrejer förut. Det är fan han. Jag måste känna igen min egen kar. Coolt. Jag påminner om att nästa vecka stämtar. Ja, nu står jag i kaffestugan. Ska göra mig kaffe. Oj då. Dags att städa. Eller ja, torka av bordet. Vi kör Gevalia. Fast Colombia. Ja men, herregud. Ja, till mitt försvar så tittade jag in i kameran istället för där jag borde titta.
Sen är jag lite trög. Sådär då. Så, då klappar vi ihop den här och trycker igång skiten. Så, får den stå och puttra lite. Ja, nu är man ute igen. Samma typ av duggande regn som det varit ända sedan jag kom hit. Och ja, som ni såg så har jag fått en fin mössa, det sa jag också. Det var väldigt intensivt. Tiden stängde klockan 8 då. Där och ja, och jag kom dit 27. Och ja, då fick man hinka i sig. Och man blev bjuden då av Mia och Erika. Trevligt att fick jag mössan som sagt. Jag tycker att det var kul att de har Disney Plus. Så att jag ville kolla på den nya Mighty Ducks-serien. Och jag är alltid skeptisk till remakes, men det här är någon slags 25 år senare variant där Gordon Bombay-tränaren är, han är med fortfarande och det är bara ett avsnitt hittills, så att det ska bli kul att försöka fortsätta se det. Så jag tackar Roger och Erika för att för husrum, ja, tv-användande, soffa, ja, allt. Och det puttrar så vackert. Ska bli gött med kaffe. Jag älskar den här kaffemaskinen. Jag har bara druckit snabbpulverkaffe i mitt liv. Sen flyttade jag hit och då fick jag dricka fin kaffe. Mycket, mycket, mycket gott. Och till det ska jag ha mig en chokladboll. Mm. Ja, då sitter man på lilla London i Göteborg och ja, jag håller på med min halva öl här och väntar på tåget klockan 14.00 och tåget ska via sig till Katrineholm förhoppningsvis, för där ska jag kliva av. Och ja, det var ett märkligt glas måste jag säga. Men ändå trivsamt. Jag blev lite besviken för när, när hon ställde fram det i bar. Vad fan är det för jävla? Så lite. Så att, men Lagunita och det var som sagt utbud. Det var lite så knackigt. Men den här har som sagt inte provat på flera år. Men jag kände att den får gå ner för den. Och en IPA. Och IPA, den går ju alltid hem. Om det inte är en väldigt speciellt konstig jävel, så att så kan det vara. Ja, hur det var frugan gör då. Då var det dags att äta igen. Potatisgratäng, köttfärslimpa och gräddsås. Jag gillar mat. Jag äter mycket och ofta. Speciellt när inte Tyra här. Ja, vad ska man göra? Vad ska man göra istället? Äta. Titta på tv. Ja, okej, det låter tragiskt. Så jag ska sluta prata nu. Dags att äta. Hon har fått en förfrågan för övrigt att göra en låt som Micke Olsson har skrivit text till. Och det är till en tre ackords. Man kan köra enkel akustiskt för att kunna spela in. Och uppenbarligen så har ju någonting hänt här med att Micke Olsson har snappat upp att Lina faktiskt kan sjunga, och det kan faktiskt. 14.24, Skövde Katrineholm, Stockholm central, spår 3, då ska jag säga spår 3. Ja, det var en jävla två gubbar som satt och jobbade på pubben där, och fan vad de glodde när jag kunde spela in. Man blir fan nervös. Men här är folk som går runt och jättemånga här, de tittar inte alls, det är fantastiskt. Det kan fungera, det är helt jävla otroligt. Ja, jag vet inte fan om jag slår ut jävla tid, men det är alltid jävla sena med jävla tågen. Ja, det var ganska varmt här ute. Till min förvån. Plånbok. Laddar upp. Nycklar. Skövde Stockholm. Jag får inte kliva på en. Åh, fy fan. Ja, så här kan det se ut i Göteborg. En grå, dass, jävla Göteborgs västkustdag som alla andra jävla helvete. Jag vet inte vilken jävla vagn jag ska kliva på, men jag ska ta reda på det.
Så att jag tänker göra det nu och slussa för sen. Till skillnad från min älskade Tyr så uppskattar ju jag att läsa böcker. Och det har jag alltid gjort sedan jag var liten. Jag lärde mig läsa när jag var 5 år. Jag kommer inte ihåg hur fan jag lyckades, men jag lärde mig själv i alla fall att läsa. Och det gjorde även Tyr. Så det har vi gemensamt, att vi lärde oss att läsa innan vi började ens i sån här 6-årsgrupp. Så det är ju intressant. Men han gillar ändå inte att läsa, trots att han är så duktig på att läsa. Men det, man är ju olika liksom. Det är inte alla som gillar böcker, även om de har en bra läsförmåga. Men den här boken läser jag just nu, som heter Hospitalet. Och den handlar om en flicka som överlevde hemliga experiment på ett mentalsjukhus år 71. Och hon blev utsatt för tortyr och sexuella övergrepp och experiment. Ja, det är helt sinnessjukt. Men jag uppskattar den här typen av verklighetsskildringar, speciellt människor som har haft det svårt. Och bearbetat det traumat och tagit sig ur det och blivit starka av det. För jag tycker att det är en inspirationskälla, att hur svårt och jobbigt man än kanske har det, så finns det oftast en väg ut. Man kan lära sig av andras kämparglöd att inte ge upp. Ja, nu sitter jag på tåget mot Katrineholm och jag har sovit 45 minuter bara typ sträck. Alltså i sträck, kan inte prata. Men det är alltid så här att man ligger så här som bara kippar man till det, så blir det så här. Så att, men det var jävligt skönt att få sova för så gick jag väl knackigt en natt och jag fick en kaffe och jag tar skapa av om cirka 30 minuter, men jag är som jävla tidspessimist. Så jag kommer förbi och ställer alltid klockan 10-15 minuter innan avsatt avgångstid, så att säga. Så att man inte missar det hela, för att Katrin har mig inte slutstation. Det gäller att man håller koll på när man ska av. Nu är det ju väldigt enkelt att följa med hela vägen till Stockholm och ta Stockholm med Eskilstuna. Så, men det är bara onödigt. Så jag ska fortsätta njuta av det här och sen så kanske jag filmar någonting i Katrineholm igen som vi gjorde på ditresan. Så vi får se. Skål på er. Då har man tillbaka i Katrineholm och jag ska klippa på ett jävla tåg här som jag får skynda med. Nej, det är fantastiskt. Men vi ska se hur det här går. Och jävligt sakta. Och vi ska se här på fyra tror jag det var och mitt ansikte är borta. Hjälp! Vi får se om vi får ihop någonting här. Fan, jävlar vad folk. Och frugan har skaffat material. Hetsig. Please contact us in the train crew if you have any questions. Förbannade skit. Ja, då var han hemma. Och då är man hemma igen och jag känner inte igen min lägenhet här som Lina har ockuperat. Nej, men svärmor har varit här. Ja, det ser man ju. En fin blomma. En till fin blomma och en till fin blomma där. Och så har jag en ny trasmatta och sen en matta som hänger där. Och... Oj, oj, oj. Mm. Och en snygg fru. Helt enkelt. Ja. Som var förra året. Får inte bättre än så här. Nej, duger i krig. Ja, fan vad. Mm, så lite mer ljus så.
Jävla vad bra. Ja, ljus huvud. Kan nog inte bli så mycket blondare. Nej, men du är snygg, min fru. Tack. Men det är sjukt att jag visste inte om att det var förra året. Men när man väl såg det bara, ja, ah, så kan det ju vara. Men jag hade ju råttfärgad ut. Ja, men jag är ju van vid det. Så att det... Du är van med det eländet. Ja, men du är fin nu också. Så nu har jag äntligen kommit hem här, så nu ska vi äta. Tack för den här vloggen.